gentlemen, the first representing Sweden, Tove Alexandersson. Vilken comeback, grattis. Tack så jättemycket. Det här känns väl nästan overkligt. Du ser nästan rörd ut. Alltså jag är så himla glad. Och jag slängde mig ner på marken och började storgråta när jag kom i mål. Och för första gången på många månader vad gäller idrotten så var det glädjetårar. Och det är så himla skönt. Ja, du sprang ingenting i fjol i princip heller. Nej, den sista världscupen jag sprang var januari 2013. Så det har gått över ett år. Och du berättade alldeles för mig här innan också att du har bara tagit ett litet antal löpsteg här nu under vintern. Jag är fortfarande mitt i min rehabilitering efter att ha opererat bägge fötterna. Och att jag åkte hit var verkligen precis ett beslut i sista sekund. Och en dröm vad gällde att kunna springa så här tidigt. Ja. Berätta om ditt lopp idag. Ja, det var full koncentration från första steget. Det var så otroligt intensiv och väldigt speciell orientering med häftig kuperad terräng och den här ruinstaden på slutet. Och jag fick slita. Jag hörde vid värmningen att jag hade en ledning på 42 sekunder och tänkte, det räcker inte, det är inte mycket nog, jag orkar inte. Jag var så himla trött. Men jag kämpade varje steg idag och jag är jättestolt. Ja, hur ser det ut nu då resten av säsongen här? Och när det gick så pass bra nu då på världscupspremiären, hur tror du du kommer förändra någonting med upplägget och så nu? Eller kör du enligt din plan? Jag kommer fortsätta följa min plan. Jag har varit otroligt hård mot mig själv i den här processen över att bara göra precis just det jag ska, inte mer, inte mindre. Och det har fungerat bra. Jag kommer åka hem och fortsätta min rehabilitering och mina dubbla bassängpass per dag här. Och lyfta blicken mot VM i juli med EM som ett delmål på vägen. Grattis till jättebra lopp och världscupseger. Tack så mycket. Berätta lite grann om ditt lopp. Jag hade en lite knackig inledning. Det är ju en ganska speciell terräng här och vi har inte riktigt vetat vad som väntar, för det finns ingen gammal karta och så. Det var spännande att få upp kartan, men jag kom inte in i orienteringen direkt utan gjorde en liten miss till första kontrollen, och även andra kontrollen var knackig. Sen gick det bättre. Sen har det gått bra. Jag har varit lite osäker in mot några kontroller och så, men sen har det gått bra efter det. Och du har känts bra med vinterträningen och sådär. Är du bra form och så? Ja, jag har inte sprungit så jättemycket under vintern. Jag har slagit i ett knä så jag inte kunnat springa. Och sen har jag haft skidorientering också. Så jag har mest åkt skidor, men jag har tränat riktigt bra. Så jag tror att löpformen kan komma ännu mer sen säsongen drar igång lite mer. Hur viktig är en sån här världscupseger om man ser till resten av säsongen? Det är klart att det är jättebra att få en bra start, och till världscupen sammanlagt så är alla poäng väldigt viktiga, och det är stor chans att det blir tajt i slutet, så det är jättebra att få en så bra start och även att se att formen är så bra som den är nu så här tidigt på säsongen också, så det känns jättekul och ja, jag är jättenöjd. Gustav Bergman sa att viktigaste målet är VM, sen kommer EM och sen är det världscupen efter det. Hur är det för din del? För mig är viktigaste målet VM såklart, det är ju huvudmålet. Och fram till VM så kommer jag egentligen att vara VM som jag har fokus på. Jag lägger upp träningen och planeringen efter det. Och EM kommer så tidigt på säsongen så det får, och ganska tätt in på min skidorienteringssäsong också.
Men eftersom jag är så bra löpare som jag är nu så tror jag inte jag är sämre då, så det ska nog kunna gå bra ändå. Men, och sen efter VM så är det världscupen som det är fokus på. Tack så mycket.